Så Rickard här, pratar med Erik Backlund, även känd som Snusan. Hur är läget, Erik? Det är bra, tack. Bara Ja. bra. Var är du någonstans? Är du hemma? Jag är hemma Ja. och gör inget särskilt. Nej. Hur ser planen ut närmsta tiden framöver? Ja, eller det har börjat smidas lite planer om Vegas kanske. Du. Jag är ganska sugen på att åka nu helt plötsligt. Det kanske kan vara så att det var någonting som hände i söndags som förändrade förutsättningarna, eller? Ja, det påverkade ganska mycket. Ja, fantastiskt roligt att läsa om det. Du kom alltså, kom du tvåa i Sanne Miljen, är det så? Precis, vi dealade heads up och så åkte jag ut rätt snabbt efter det. Så att en andra plats blev det, och det var ju riktigt skönt. Ja, hur såg marken ut när ni var två kvar? När ni Han hade gjorde dubbelt dealen? så mycket. Han hade dubbelt så mycket, så han fick lite mer och så spelade vi om det sista, så fick han det också. Ja, men Men det kan man ta. det var väl väldigt bra. Hur mycket var dealen värd jämfört med om du hade åkt på andra plats? Ja, det blev 10K extra Ja. som jag drog in, så det var ju alltid skönt. Sen, han fick 150, jag fick 140 och så spelade vi om 20. Så det kändes rätt fair. Ja, men det är ju superbra. Ja. Jättebra. Ja, okej. Hur gick det till då? För det var ju en lång resa fram dit. Ja, det var en jäkligt lång resa. Jag entablade väl kanske i 5-6 timmar. Och då när jag började entabla så hade jag precis bubblat ett WSOP-paket för tredje söndagen i rad. Så då var jag ganska nedslagen, minst sagt. Men så gick det ju bra. Och så gick det riktigt bra ett tag. Sen när vi var 13 kvar, då var det en jävligt viktig hand. Jag fick en 10 mot S för nästan hela stacken och turnade en 10. Så Okay. det satt rätt bra. Jo, det är klart, man måste ju ha den här rötan ibland alltså, men det, jag Visst. antar att du hade lite otur, alltså otur ska man inte säga, men du kanske inte hade så mycket otur just den turneringen. Nej, det hade jag verkligen inte. Jag har Ja. ju haft en helt sjuk tur. Det måste man ju liksom erkänna när man går djupt i en sån träning. Det krävs otroligt mycket tur. Hur många Och var det inte som bara var med? Har du koll turister. på det? Förlåt, vad sa du? Hur många var det som var med? Har du koll på det? Drygt 6 000, 6 och 2 eller något sånt där. Okej. Ja, men det är Så bra. det var en relativt liten Sunday Million ändå. Men Ja. det är ändå mycket folk. Ja, det är klart det. Det är klart det. Ja, vad kul då. Var det några andra stora händelser som du minns som kom tidigt? Hade du byggt upp stack tidigt eller hur gick det till? Alltså, jag minns inte mycket av början, för det var så här, det gick inte särskilt bra. Och sen typ hankade jag mig ITM och det var liksom inga stora händer alls Nej. förrän mot slutet då. Och då var det framförallt tiorna. Utöver det så precis i början på finalbordet fick jag S-kung mot en kille som hade S-knäckt som var rätt short. Så det var ju skönt att plocka upp lite marker direkt. Ja, de är viktiga de här potterna. Ja, de är jäkligt viktiga. Man får ju sånt otroligt övertag rent ICM-mässigt också och bara kunna utnyttja det. Var det någon svensk som var med längre fram eller var det någon känd Ja. spelare som du känner till? En kille som jag är bekant med, han spelar mycket i Stockholm tror jag, mest live och sådär. Han nickade, vad fasen var det nu då? No Mercy JV eller något sådär. Han kom 11. Eller om Oj. det var 12. Så det var surt för honom. Det hade varit kul att finalborda båda två. Men det är jättebra placeringen då, förstås. Ja, visst, det är klart. Ja, fantastiskt bra. Har du spelat någonting annat? Nej, jag har tagit semester sedan dess. Ja, men Det det blev ett för räcker. långt pass. Jo, men det kan väl räcka till en liten Vegasresa kanske, eller hjälpa Det till gör det ju. lite. Ja, precis. Det är skönt att få igång. Man blir ju motiverad när det går bra, liksom. I alla fall jag. Man blir ju sugen på att spela mer. För att, alltså, tidigare i år så har det väl inte gått dåligt, men det har inte gått så värst bra heller. Så då hade jag helt lagt ner planerna på Vegas egentligen. Jag tänkte att jag skiter i det i år, så fokuserar jag bara på grind online. Men efter en sån här grej så blir man ju klart mer sugen. Ja, väldigt roligt. Ja, vad kul. Grattis, Erik. Tack så jättemycket. Då hoppas jag att det kanske finns en chans att du kommer hit. Jag ska slänga ut en liten snabb view för det här. Här är lite Vegas för dig. Fantastiskt. Ja, det ser bra ut, va? Det ser helt okej ut. Ja, det är fint väder och vi har precis gjort första pokerstudion och ja, vi kommer fortsätta göra det till slutet och då vill vi gärna ha med dig i programmet. Ja, då kommer jag. Ja, men det är bra det. Nej, Nej, men jag men hoppas det. när skulle du komma i sådana fall? Ja, jag håller på att snacka lite med en polare nu. Förmodligen runt den andra, tredje någonting. Så hinner man köra lite main-satelliter på plats också. Ja, det låter bra. Ska du köra någon mer online-satellit innan du åker, tror du? Jag vet inte om det går några. Jag tror att de sista gick nu i söndags faktiskt. Okej. Var det pris på bubblan igen, alltså? Ja, det var helt sjukt. Men jag ska inte vara inne över det nu. Det Nej. tar jag gärna. Ja, men det är bra. Det är bra. Jättebra, Erik. Kul att prata med dig. Vi Detsamma. hörs av så får du höra av dig om du kommer över. Absolut. Ha det fint. Tack. Hej. Hej då.